Uh, imorgon. Ja, men det är bra. Okay, sorry, Philip. Vi tar det. på <laughs> att it from topp. <laughs> Så Ska vi köra? Vi kör. Härligt. Välkomna! Vi ska ta och blicka över Atlanten, in på den amerikanska börsen. Det är Black Friday. Och detta ger oss en möjlighet att fyndköpa lite amerikanska aktier. Vi kör kampanj på Nordnet. Man kan just nu, då idag Kortagefritt handla alla amerikanska aktier. Mm. Eller hur? Och, men det är viktigt att komma ihåg. Det är inte liten eh, som fortfarande gäller, ja. eh, så att den är bra att komma ihåg. Har man sak... valutakonto får man ju växla på egen hand, så att säga. Men ISK och KF eh, yes. växlingsavgift. Eh, en också sak att komma ihåg är att i halvdag på den amerikanska börsen idag. Eh, den öppnar eh, 15.30 som vanligt, men stänger klockan 19.00. Ah. Ska man handla så får man passa på att göra det innan den hinner stänga. Snyggt. Men det här ger oss en anledning att just kika in på den amerikanska börsen. Precis. för Den, likt den svenska, går ju som tåget just nu. Det gör den, det gör den. Och vi, vi ser ju här bakom eh, amerikanska börsen uppdelat i, i de tre största och populäraste indexen. Den rosa linjen. Den som verkligen är dragloket är ju techbolagen. Nasdaq, ja. 100. Det är ja, de här klassiska FANG och alla olika, ja. olika abbreviationer och det där De har ju verkligen presterat under corona när folk har behövt digitalisera sina liv lite grann. Så, ja, det... Och det här är ju Apple, Microsoft, Google, Facebook. Facebook. Amazon. De tillsammans utgör ungefär 50 av vikten i nästa kund. Inte riktigt, men typ nästan. där uppe. Så mm. att det är de som har lyft det här indexet. och Det är typ 35 upp från årsskiftet. Ja. Tänkte man kanske inte när vi befann oss där i mars någonstans? Nej, och sen så jag menar om man tittar lite i september så ser man att Nasdaq kom ju tillbaka en ganska rejäl del och då, i alla fall jag tänkte det, var några andra också som tänkte att okej okay, men nu är det dags för en rotation tillbaka till, till värdebolagen och istället till lite mer, alltså kanske att Dow Jones då kommer i kapp, men... Ja, som man ser fortfarande, Nasdaq unga på. så, så, ja. så det står till. Men Dow Jones, som är den gula, den ser vi ju längst ner. Den är, fortfarande, eller, den är på plus från årsskiftet. Och det har ju ändå varit en sväng uppåt egentligen. sen veckan innan valet där det blev lite nervositet. Mm. Och sen kom valresultatet, vi fick Pfizer-nyheterna och det gav ju lite rally för de här klassiska värdebolagen. Ja, om man tittar liksom på avkastningen på S&P och Dow, jag menar 4 och 12 procent är ganska bra börsår, även trots liksom att den har varit nere och vänt. Så det är en normal hyfsat bra, hyfsat bra börsår och ändå ligger den så pass skevt mycket efter Nasdaq så att Nasdaq har ju verkligen dragit, dragit äh, iväg i år. Och det här är inte unikt för i år. Blickar vi hela vägen tio år tillbaka så ser vi ju att det är Techbolagen som är decenniets vinnare. Mm. Och, och Det här är ju bolag som nu är de stora, definierande bolagen på börsen. Mm. Tar vi tio år tillbaka så var det ju inte Apple, Microsoft Amazon som var... De var stora bolag, men de var inte de största. bolagen. Mm. Men numera är de ju det. Så här, här ser vi ju liksom tech, eh, Nasdaq 100. har gått ungefär 500 de senaste tio åren. Ja, alltså Det är inte så konstigt. Heller. Jag menar En digital verksamhet är lite enklare att skala upp än eh, om du har en gruva. Liksom. Det, är, ja. <laughs> det är lite svårt. Du kan ju ha samma produkt du kan sälja i oändlighet. Så att, eh, det är inte jättekonstigt att, nu när vi lever i en digital ekonomi. går som gör. Men eh, det är en ganska stor klapp eh, på tio år mellan de här eh, olika... det ja, det. är det. Och, så att, eh... Värderingarna är ju aningen högre på den här bolagen. Ja. Det finns en högre förväntan som de måste fortsätta att leverera på för att bibehålla den här liksom värderingen. Precis. Börsen är ju framåtblickande, som, ja. som vi ja. båda vet. Så, ja, det, de blickar de framåt en, en bit. här. Men ändå, är intressant att observera det här gapet mellan techbolag och, om man då får kalla det det, den klassiska... Ja. Eh, industriella ekonomin, om man så vill. De mer klassiska bolagen. Mm. Och tar vi och just kikar på de absolut största bolagen på börsen just nu... Det här är inte nödvändigtvis de absolut största i världen. Men, men nu har jag kollat market cap på amerikanska börsen. Och då har vi Apple som dominerande detta. Nästan 2000 miljarder dollar i börsvärde. Det är en helt absurd summa. Ja, det är verkligen en, en ganska stor summa. Och, och Microsoft är inte långt därefter. Uh, 1600. Amazon kommer därefter, och sen Google. Det var det länge sedan jag tittade på Apple. har du koll på? De brukar ha en ganska så stor kassa. Vad ja. uh, Var, var det väl som jag, har koll på? Ingen aning, på rak arm, men, uh, men jag skulle tro att den är ganska så saftig. Ja, det är helt sinnessjukt att de, var, de under väldigt lång tid så har de liksom en kassa som ett litet lands BNP. Ja. Så att, det blir kul att se. De har ju använt den och köpt lite småsaker. Men att sitta på en massa pengar är inte särskilt bra för, ett, eller för någon just nu. För att... Nej, men de, de är ju lönsamma och har ett stabilt kassaflöde och kan väl inte investera särskilt mycket mer. Så De har ju börjat dela ut. Nu har de ja. gjort det i kanske fem, sex, sju år. Men, eh, men det kommer vi säkert se dem fortsätta och mm. kanske öka till och med. Ju större de blir... Eh, ju mindre tillväxtmöjligheter generellt så råder det ju. Så då blir det ju bara att dela ut. Ja, Jag såg igår, tror jag, det kom, eller om det var i förrgår, en nyhet om att Salesforce var intresserade av att köpa upp Slack. Ja. Den businessen kanske är någonting som Apple också blir in i. Alltså den här online chattgrejen mer och ta sig ut från det. Det kan ju vara någonting som är möjligt för dem då, att ta in i sin, ja. i sin liksom lilla. Eh, koncern. Lilla koncern. Ja, lilla koncern. <laughs> det är alltså, lilla stora det? koncern. Ja. Ja men, men Det är ju ändå en intressant observation. på alla de här storbolagen. Man tänker att Apple det, men det är väl Iphone och Max, men det är så mycket mer. Mm. Och Alla de här egentligen är ju såna, eh, bolag som bli, börjar bli koncerner har ganska ja. många affärsben. Microsoft satsar ganska kraftigt mm. på e-sport. Eh, e mm. Att kunna ha streamingplattformar eh, och, och liksom ta marknadsandelar där. Amazon det är ju inte längre bara en marketplace, utan Nej. det är ju webbservices som är den liksom, potentialbiten eh, i mm. Amazon. Så De här breddar ju sig mm. vart efter det bär. Och, och även intressant att observera på den här listan är ju att vi har till och med två icke-amerikanska bolag. Eh, och Det börjar ju också ju bli mer och mer populärt att kinesiska bolag dubbelnoterar sig mm. för att locka just eh, västerländska investerare. Ja. Alibaba, ett enormt stort bolag, hittar vi också här. De är inte amerikanska, då, men det finns den här ADR, mm. även Taiwan Semiconductors. jag vet att Det har varit lite diskussioner om det. exempelvis. vi har den svenska gamingbetting... Ja. Det, det blir tre, tre benämningar på, på, på allt det här. Att vissa bolag skulle vara mycket mer värderade om de hade varit dubbelnoterade. Exempelvis. Vi har ju några såna här svenska favoriter, typ som Evo och Cambio, de här och Om de skulle vara noterade i USA... Det är kanske, jag menar, som du säger, du ger tillgängligheten. Det, alltså det är så mycket, mycket större marknad. Där. Ja, det finns en anledning att Spotify valde amerikanska börsen. För ja. svenska. Eh, så att det är intressant. Jag menar, eh, om man vill köpa Tencent eller Alibaba det är inte så himla lätt att, att ta sig till deras lokala börser. Det kan bli intressant att se om några fler svenska bolag gör samma sak. I framtiden. Säkert. Och en spaning är väl att förmodligen även fler kinesiska kommer att ändra. Nu har det varit lite fram och tillbaka. där. Trump har velat eh, kanske se lite mer restriktioner eller redovisning, i rapportering. Mm. Vi får väl se vad sånt mynnar ut i. Nu ja. kanske inte han sitter kvar på tronen särskilt länge till. Nej, och Det som man har läst om Biden lite är väl att... Det är väl lite status quo med Kina. Man vet inte riktigt hur, de, hur han kommer Så att angripa det. Vi får väl se hur hans policies blir mot Kina. Ja. Men det är eh, bolag som växer på en inhemsk marknad som är enormt stor. Ja. Kinesiska marknaden är jättestor. Och När de här börjar bli väldigt stora och mättade där, så kommer de ju naturligt sprida sig globalt. En sak också man kan tänka på med kinesiska bolag... Det är många, eh, många men en handfull kinesiska bolag som har förfalskat sina siffror. Eh, vi har ju, ju typ Luckin luck Coffee, exempelvis. Ja. Så att, man kan ju i alla fall ha det lite i åtanke när man, när man köper bolag som är på den, på den börsen. Nu ser jag inte att alla är det, såklart. men det har ju varit några stycken. de senaste året eller åren. Det, det är väl kritiken eller oron mot Kina, att ja. det finns de där exemplen. De finns ju även liksom, i USA, Enron, Absolut. Worldcom. Absolut. Så att, eh, skarvningar sker överallt. och det är väl också så När, det, när det en sån stor skandal händer så blir man hårdare med reglerna och sen så ja, försvinner det väl här, förhoppningsvis, till slut. Men eh, det har ju varit ett par ganska nyligen, så det kan vara värt att... Yep, yep. Ja, men att helt, Raketen Tesla har ju också klivit in på den här listan. Mm. Elon Musk, ja. världens näst rikaste man. Nu, ja. mm. Vi får se hur länge det håller i sig. Den aktien tenderar att vara volatil. Ja. Men med en uppgång på 1 200 de senaste fem åren... Det är, åren, är det rätt bra avkastning. Men så, det är, ja. Ja, nu är man liksom... Ett av de tio största bolagen på amerikanska börsen. Ja, jag tycker Elon Musk är en spännande man med många roliga idéer. Och det ska vara kul att se om han får till liksom att hans uh, SpaceX då, att man skulle kunna flyga från London till New York på så här typ 40 minuter. Uh, och Hyperloop är också superintressant. Om man skulle kunna åka uh, men det, det, det är skoj. Uh, Mångsidig entreprenör. Det är han. Det är han. Och Hur han får ihop alla sina 24 timmar i alla bolag det är svårt för oss vanliga dödliga att förstå. Det, det håller jag med om. om. Det här är ju amerikanska börsen. och yes. storbolagen. Vi vill ju veta vad är det investerare köper, så jag tog faktiskt och smygkikade lite. Det här är de topp 20 mest köpta aktierna i år mm -hmm. på Nordnets plattform yes. på amerikanska börsen. Exakt. Och eh, Det här är alltid lite kul bara för att se vad, vad liksom positionerar sig i kollektivet. Vi hittar ju storbolagen Apple och Microsoft i topp. Det är, top. mm. de, de är inte helt över för De är vinnare i år. Mm. Många som redan sen tidigare äger dem och har liksom fortsatt lyfta in dem i portföljen. Men man kan se några trender. Elbilar, där vi en hel del. Vi har mm. Tesla. Den, den är en liksom privatspararfavorit. Japp. Nio. Den kinesiska elbilstillverkaren har ju också seglat upp. I år har Tesla skjutit upp nästan 600 procent, Men det är ju ja. ingenting Nej. jämfört med Nio, som är upp då 1200 procent. Ja, det, är, det, är, det är Fortfarande frustrigt. svindlande siffror på ett och samma år. Ja. Men det är ett race mot elbilar. Ja, jag menar... Lyckas någon av de här elbilsbolagen ta en... Enorm marknadsandel. Och om det blir ett riktigt paradigmskifte mot elbilar så har ju de ett väldigt stort försprång. Men ja, Tesla värderas ju ganska så högt. Eh, det behöver man inte kommentera om nu, så här, vad, vad det ska vara det eller inte. men Det blir intressant att se jag menar, om man spolar fram 25 år ja. om eh, Tesla är i konkurs eller om de är... Eh, Ja, nya GM. Ja. Det måste ju inte vara så binärt. Nej. Men... Mitt liv är... Jag tänker ganska med det. Okay. Ja, det ska jag fattar. I vilket fall, du har ju ja. någonting på spåren. där. Ja. Det är ganska hög värdering i Tesla. Ja. Det finns mycket förväntan som man behöver leva upp till. Mm. Och då pratar vi inte ens om nio än. Nej. Där är det verkligen hög värdering. Så att, eh, privatsparare har ju skjutsat upp de här aktierna. Ganska så ordentligt. Mm. Men, men det säger någonting om tiden vi lever i. Det finns ju ett ökat konsumentintresse för elbilar. Mm. Kina ställer ju om mer mot elbilar. Vi har inte bara Nio, vi har ju även här nere Xpeng, mm. som också är en elbilstillverkare i Kina med en ADR i USA. Sen har vi ju den här Nikolar, som, som främst gör dragbilar. Ja. Eh. De vill göra det. Exakt. Eh, och Det kommer ju fram att de hade förfalskat sin reklamvideo och att typ hade rullat en lastbil för ett berg. Ja. Eh, de hade ju ett samarbete, tror jag, med GM på gång. Där Jag tror att Nikola skulle försöka bära sig in i den och sen hitta någon form av härligt samarbete mellan, och kunna, mellan GM och Nikola och kunna komma ut med en produkt. Det lyckades inte riktigt hela vägen. Nu, nu har jag inte sett det senaste om, om det. där. Jag tror att det här avtalet fortfarande lever. Men det inte så, eh, ser inte så bra ut för Nikola att de förfalskar sina reklamvideor. Eh, det är en jobbig start eh, på börsen. Eh, man kom ju in i juni. Det mm. blev mycket hype kring det, och sen mm. har det varit en ordentlig kalldusch. Det är lite det som, varför jag tar upp det. Att det jag menar, när, när det är högt ställda förväntningar då måste ju bolaget leverera. Är man aktieägare och tänker köpa någonting som det är mycket förväntningar, i- så, så är det en risk. Liksom. Du, du vet ju inte riktigt. Nikola är ett bra exempel på att det kan... Man får vara försiktig och liksom tänka på vad man, man stoppar sina pengar. Ja, helt klart. En annan spaning jag hittar i den här listan är e-sportleverantörer. Eh, e eh, du har både Nvidia och mm. AMD. Mm. Det här är ju processortillverkare och grafikkortstillverkare. De har ju också haft en ganska ordentlig skjuts. E-sporten mm. e har fått mer utrymme, kanske på grund av att den... Vanliga sporten då, mm. inte ha kunnat praktiseras den fysiska sporten. Sen har ju e-sporten haft en, en liksom längre medvindtrend med sig. Mm. Och ett sånt här då, digitaliserande år bara lyfter ju upp sånt ännu mer. Ljusant liksom, passande för... Ljusant. Jag menar både Nvidia och om ja, om det generellt har ju de senaste, nu kanske det var fem, sex år sedan, kom kommer inte ihåg exakt. Men de låg ju längre efter Nvidia väldigt, väldigt länge. Jag kommer ihåg att jag jobbade på Inet Data och Solidatorer för för många, många år sen, och då var ju AMD inte ens i närheten. Liksom. Men de har ju verkligen steppat upp sina produkter och nu är de är nästan i alltså, samma klass i, i, i både liksom prestanda och pris. Vilket är kul ja. för oss som ja. köper. Och, och äh, Aktieägarna har ju blivit ganska riktigt belönade i år. Mm. både är upp äh, ungefär 100 nästan dubblat sig. Jag menar, ja, båda de här har ju gått jättebra ja. innan också. Liksom, ja. så att det är, är helt sjukt. Och om man tittar exempelvis på... De släppte ju en ny generation grafikkort här nu i höst. Eh, de, de, liksom, de tog slut på en dag. För Det var ett sånt här stort hopp i generationerna att det blev mm. så mycket bättre. den här generationen. Eh, så en, en video har släppt en väldigt, väldigt bra produkt eh, som fortfarande typ inte går att få till och köpa. Och det har ändå gått lätt länge sen release. Om det är en, eller två eller två tre månader. det Bra på att bygga hype. Ja, men produkten är extremt bra. också. Ja. så att det, det är coolt. Ja, men Den är spännande. Den, den liksom, det ligger någonting där och bubblar, e-sport. Sen har vi ju vaccinbolagen. Mm. Nu har jag liksom här, Vad sysslar de med? Det här är ju en grov förenkling. Många av de här de har ju mycket bredare affärsmodeller. Ja. Men, men det här ger oss ändå någon form av överblickbarhet. De flesta som har köpt både Pfizer och Moderna är ju på ja. vaccins förhoppningar, eller vaccinet. Ja. Så det det ja. makes väldigt mycket sens här. Ja. Ja, men Moderna äh, har ju stuckit 450 procent i år. De, de har ju varit en... en liksom... Äh, god kandidat för att ta fram det här vaccinet successivt under året. Aktieägarna har hoppat på tåget, med förhoppningen och nu börjar vi ju äntligen få se då, eh, de här resultaten. Pfizer har ju inte riktigt sett samma kursutveckling. Det är ett mycket större bolag, ja. så det kanske inte slår lika ordentligt. Liksom, på sista raden. Medan Moderna var ganska litet när vi inledde det här året. De, har ju ja, ganska mycket nu. de var ju ganska tidiga, eh, vacciner, goda kandidater för ett vaccin. Ja. Var, det, var det Moderna eller var det Pfizer? Men någon av dem hade väl 95-96 procent. Eh, i... Pfizer började med 90, Moderna kom med 94. Sen kommer Ryssland in och kör 101. jag skojar. Ja. Eh, 96 för eh, ja. deras Sputnik-vaccin. Eh, ja. Det var också en liten, som jag läste om det här med AstraZeneca. De sa att deras vaccin var 70 procent. Men jag tror att de har testat och liksom fört statistiken på vaccinet lite annorlunda. Det var jag, jag har ingen aning. om hur... Nej, men jag, jag, jag läste det lite snabbt. men Oavsett, det är det definierande temat för året. Vi har ja. haft en pandemi. Alla är måna om att lösa det här. Nu börjar vi äntligen få se ljuset i tunneln. Ja. Sen får man fundera som aktieägare hur mycket liksom, mer har vi att hämta där. Uh, nu ska ju vaccinen ut. Alla länder ska köpa det. Här. Yeah. Man ska få till massproduktion. och allt sånt. Så att det mm. finns fortfarande ett arbete kvar att göra. Ja, jag vet inte om det var moderna eller pfizer vaccin. någon av deras vaccin var ju tvungen att ha minus 60 grader. Eh, för ja, att okay. det skulle klara sig. Men det var någon, eh, någon alltså, av de här... så ska det förvaras i minus 60 grader. Eh, Nån av de här eh, senare vaccinen var inte alls lika farligt, så kunde du typ ha ett kylskåp Så det Så det får man, kan man också tänka på. Att jag menar, vaccinera en sån stor del människor det kommer ju ta tid. Det kan ja. vara lite stökigt. Men de här uppenbara coronaförlorarna eh, typ Hertz, Avis, flygbolagen, typ de här cruisebolagen... Eh, vad har vi mer? typ? Eh, Ja, all turism och hotell, ja, De har ju fått riktigt mycket eh, smäll. Nu har de återhämtat sig. Varje gång det kommer en vaccinhet- så flyger ja. de här eh, flygbolagen haha, <laughs> eh, upp. Eh, så att de kan ju vara roliga att hålla koll på. också. Jag tyckte att Det var väldigt kul att följa. Men det som man också ska tänka är att bara för att vi har ett vaccin nu så är det inte så att världen kommer att bli magiskt återställd i Q1 nästa år. Utan ja. Det kan ju ta två, tre till år innan saker är som normalt igen. Sen så är det ju saker säkert som inte kommer någonsin hamna i normalt affärsresande. till exempel. Nej, men det kommer att försvinna. och Vissa av de här bolagen har gått på knäna för länge. De har behövt dra ner på personal och kanske inte mm. har samma möjlighet till att erbjuda lågprisflyg. i samma utsträckning. Ja. Det kan ju få förändrade kundbeteenden eh, liksom nästa år och kommande 3-5 år. Mm. Så att det, det är inte helt självklart att vi ska tillväg, tillbaka till normalläge. Men, men de har också varit verkligen nere i botten. så att, Kanske någonstans däremellan vore rimligt. Mm. Eh, ska vi ta också en, en sak med... med om man ser det, här, det finns ju eh, en Biden-trade. Ja. Eh, om, om man tar den amerikanska börsen som, som ett exempel. Att det är mycket, eh, han har sagt att han ska investera jag vet inte om det två eller fyra trillion dollars i eh, infrastruktur. Eh, mycket hållbar energi kommer att vara positivt. Jag för mig att, eh, Eh, vad heter Kamala Harris, heter hon så? Ja. Eh, att hon sa att man skulle legalisera marijuana på eh, federal nivå. Det kan också vara positivt för den bolagen. Så att det, det finns ju några Nu kanske jag vet inte om den har passerat redan Biden-traden men det kan ju vara väldigt många amerikanska bolag och sektorer som eh, kan prestera ganska bra under Biden som kan vara värt att kika ja. på. Cleantech-exponering uh, typ, typ, liksom i den sektorn. Yes. Man, man ser faktiskt inte det ännu i liksom, vad privatspararna köper. Nej. På fondsidan däremot så bör vi märka att många av de mest nettoköpta fonderna är just hållbar energi, mm. cleantech. Vi får se om uh, privatspararna kanske snappar upp även lite clean tech bolag framöver. Mm. Också värt att notera att det finns en hel del så här liksom stor, stabil Stor, bolag som inte egentligen är supervinnare eller förlorare på det här året. Alltså jag tänker AT&T, Walt Disney, Coca-Cola, eh, månadsutdelaren, realt income. Mm. De här är ju lite lätt ner eller liksom sitter och dansar kring nollan. Jag tror att Många har köpt dem av utdelningsskäl. Ja. Det här är stabila bolag med goda kassaflöden. Ja, realt income är månadsutdelaren också. Ja. Och nu, är liksom, nu har de fastigheter, så det är därför den är ner. För att fastighetssektorn har ju varit lite sargad, ja. men de har ganska stabila kassaflöden. Nu, nu, aktien är 15 billigare för det där, den direktavkastningen man nu jobbar efter. Ja. Eh, och jag tänker, men här, fastigheter är fastigheter. Det kommer alltid behövas på något sätt. Liksom, och är det så att inte i kontor, kanske man gör om det till co-sharing space där du kan sitta flera stycken, hyra nån plats, eller så försöker göra om det till bostäder. Det känns som att den sektorn kan anpassa sig hyfsat bra. Ja. Eh, och jag menar, pengar kommer fortfarande också vara billigt i USA ett tag framöver. Eh, man ser till hur det Fed säger, och samma ja. i Sverige. Liksom, så att, det är ju liksom ganska intressant. Ja. Eh, jag kan tänka mig att Disney... Just det, var det i år de släppte Disney Plus? eller var Det förra året det var förra året? Va? Ja. Den har ju varit, de fick väl typ rättigheterna i år för alla Star Wars-grejer. Mm, det de, de, de är säkert så att det kan vara intressant och, och att folk har tyckt att det är intressant att plocka upp det nu. bara för, ja. i Stabila kassaflöden ja, med och kanske en liten tillväxtkicker. En bra sak som man kan tänka på är att om man ska äga amerikanska aktier som har utdelning hos oss, på Donet, så kan det vara värt att stoppa dem med en kapitalförsäkring. För Vi hjälper just. till att ä, återkalla den utländska källskatten. så du får tillbaka allting. Snyggt. Det är bra att, att tänka på. Ja, för man måste ju betala den där källskatten. Den är 15 så den kommer att dras i varje utdelning. Yeah. Men i KFN får du tillbaka allt som oftast. Yes. Ja. E, nu har vi, de ja, alla åren som hittills, vi har lyckats återkalla källskatten återkallats eh, 100 ja. så att man får en liten tillbaka tillbakapresent av oss eh, nice. med lite källskatt. Så det är bra. Det är många spännande bolag som privatplacerarna stoppar in i portföljen. Hela den här listan, den hittar du i blogginlägget som tillhör det här klippet. Så kika ner i beskrivningen om du vill studera vidare på egen hand. Och fundera på om det finns anledning att fyndshoppa lite amerikanska aktier. Idag också. Man kan ju alltid köpa dem även efter. Men just idag då har vi Black Friday. Yes. Courtagefritt. Öppet mellan 15.30 och 19.00. Axel, kul att hänga som alltid. Samma. Vi ses och hörs framöver. Ciao!